är på väg in i lilla, lilla överlevnad. Ja. Om 3, 2, 1, 0. Där är resurser. Laddar. Nu kör vi. Ja, vi kör nu då. Vi kör. Aj, ja. Ups. Som ni ser har vi byggt lite mer på där. Överlevnad. Här måste vi bygga lite mer, ja. Ja, just det, man kan inte göra det. Därför så har vi detta. Bam, bam, bam. Ja, just det. Då skulle man andra, ja. Men jag vet. Bam, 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 bam. Jag vet inte hur jag fick 64. Men jag tackar inte nej. Det börjar bli natt, tror jag. Jag tror faktiskt att det börjar bli natt. Så. Perfekt! Oj. Då hade han perfekt. Oj. Ska vi ta dem eller inte? Jag tar dem. I dagens video spelar vi Minecraft överlevnad här. Kommer ni ihåg den här? Det som gick så där, ja. Ja. Gud, det var en creeper bakom mig. Herregud. Två iron pickaxe. Bam. Alltså hinken. Har jag allt nu? Ja, jag har allt. Perfekt. Rättebra. Är det verkligen... Jag klippar bara lite, okej? Till vi har lagat... nej. Jag ska bara se en sak. Ja, sådär ja. Hunter till i alla fall fick tillbaks... Ja. Är det här de som... Okej, det där var inget bra. Det där skulle inte man ha. Aj. Stopp. Jag vill inte att ni ska göra så mot mig. Jag vill inte att ni ska göra så mot mig. Hela fall. Ja. Jag ser en sak här. Och det är att de här är klara. Oj. Bam. Ja, just det. Och just det här också. Träpickax. Måste jag ha. Bam. De här är taggiga. De här är inte taggiga. De här är liksom inte taggiga. Hej! Hej kossan. Hej, är det du som är intresserad av mig? Ja. Här ska du få smaka. Perfekt. Hej då! Men i dagens video tänkte jag ta bort det här. Lite snabbare. Den... vill du titta på? Ja, bort. Oj, det dog. Det var inte mitt fel. Det var inte mitt fel att du dog. Det var du som kom hit. Och gjorde så att du dog. Du dog. Ja. Bam, perfekt. Så där, då vet jag inte vad jag ska göra med jorden, men... Oj, vad många träd som växer upp här. Sådana här träd. Jag vet inte.
Vi går ner i vår gruva. Jag vet inte om ni har sett den, men jag tror att ni... Oj. Det var inte det här jag menade, men... Så här. Jag tror att ni har sett... Men, nu räcker det. Jag tror att ni har sett den. Jag tror att ni har i alla fall typ sett den. Men... Jag får göra om och om hela tiden bara... Nej, men alltså, där kan jag inte komma upp. Här kan jag komma upp. Jag tror att ni har sett den. Jag tror att ni har sett den. Men, jag vet inte. Har du sett det här då? Det här är bara någon annan gjort. Jag vet inte. Okej, det är så. Här är crafting table. Så att om man behöver crafting table här nere. Ja, okej. Det där var lite läskigt. Tycker inte ni det? Jag har en grotta. Inte igen, alltså. Vad är mitt problem att ramla ner i den? Okej, där ska jag inte heller ramla ner. Har den här växt upp nu? En har växt upp. Då borde ni också växa upp. Väx upp, väx upp. Ja. Vi går in, vänta. Vi tar båda sängarna in, tycker jag. Det känns liksom säkrast. Tack. Tack. Perfekt. Nu går vi in här. Bam. Stänger dörren. Sen så har vi två dörrar. Vad säger man? Här, två sängar. vi sätter den där. Där. Bam. Sen kan vi ta tillbaks de här. Perfekt. Så gör man. Perfekt. Nu är vi inflyttade här. Ingen annan här va? Vi borde fixa lite fönster. Jag måste hitta sand då. Jag vet inte riktigt var sand finns, om det, vi har någon strand här någonstans. Jag vill gärna ha lite fönster, lite liksom, så man kan se ut liksom. Det känns, här verkar vi ha lite, här ser jag, ja, jag ser vad jag ser, där, bam, bam. Ja, jag har två där, ja. Bam. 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 Jag plockar med mig allt här. Bam. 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 Jag tror att jag har kol. Ja, jag har fem kol, okej, ja. Vi får göra fem glas där, då. vi flyttar väl in alla crafting table och så, tycker jag. Jag tycker faktiskt att vi borde göra det. Det känns lite läskigt att bara... Det känns som alla... Nej, men man fick kvar den perfekt ju. Då tar vi den också. Okej, jag ska inte göra det med den. Jag gör det med en liten järnpickaxe i hela fall istället. Ja. Jag går mycket snabbare. Ja, det gick det. Bam.
gungar perfekt. Det blir perfekt ju. Bam. Och så kan vi sätta ut de här. Det blir ju galant. Det här. Oj, nu ser jag knappt någonting. Förlåt. Det var inte mitt fel tror jag. Eller kanske. Men en ugn ska vi sätta ut där, ja. Perfekt. Och ett litet crafting table. Sätter vi ut. Bam, där. Perfekt. Nu ska vi försöka sova då? Vi gör detta. Vi sover. Ja, och det här tyckte jag var det för dagens video. Men jag ska bara fixa lite glas. Så att om vi tar så här, vi gör sönder. Eller kanske inte 8, men... Perfekt. Och så 5 kol. Eller jag vill inte alls ha alla. Nej. 2. Perfekt. Perfekt med 2. Det blir perfekt med 2, ja. 1. Det får det. Alltså, vi låter det här... vara. Håll den på... Ska vi upptäcka det här berget nu? Medan den där håller på. Jag sa ju att den här videon var klar nu, men jag tänker medan den där blir klar liksom bara. Snart är vi uppe. Ja, bam. Jag kan se hur det ser ut. Ooh, det här ser bra ut. Helt bra. Okej, jag ska inte hoppa ner där. Då kommer jag dö direkt. Där nere är en get. Jag vill ha dig. Kan jag få dig? En till get. Vad händer om man dödar er? Det bara springer iväg. Okej, jag hamnade i knipa. Sådär. Jag måste springa härifrån. Den här grottan var lite farlig för mig. Ja, jag springer nog härifrån. Badadam! Jag var nära på att ramla ner där. Okej, vi har kol här, då vet vi det. Oj, ups, det var inte jag. Vi måste in och snabbt. Jag vill inte vara där mer. Ja, perfekt. Nu ska vi se om det är klar. Ja, det är den. 5 glas. Perfekt. Den antar jag. Vi behöver ta dem. Där, ja. Bam. Okay, bam. Första glaset. Andra glaset. Det blir perfekt. Och så ett där. Perfekt ju. Och så bam. Det där blev ju kanon.
Ja, i alla fall, tack så mycket för att du har tittat på den här videon. Hoppas att du tyckte den var bra. Så här såg du. Så här har vi då kommit idag. Vi har inte kommit så långt, men vi har fixat huset. Vi har två sängar inne. Vi har en crafting table där inne. Vi har fixat fönster. Äntligen, efter så länge liksom. Vi har fixat lite vatten. Och en till sak vi har fixat. Det är att döda en get. Ja. Och en till sak. Att vi har ramlat ner här flera gånger. Alltså här. Bam. Så här. Det här försökte jag göra. Det har vi lyckats med också idag. Men tack så mycket, så hörs vi imorgon i nästa. Hejdå! Woo!